Åh nej, vad händer? Jag tycker synd om Diana. Diana kommer vinna. Kev, kom igen, de har olika vikt. Art, nu blir du straffad, det är förstått. Ja, Anton, hela skolan springer efter mig. Diana och Marta slåss över mig. Varför frågar du vem jag ska välja? Jag väljer den som vinner. Ah! Diana! Vi måste gå in. Ja, jag är säker på att Marta vann. Hörrni, vad som än händer, måste vi komma in på toaletten? Ja, vi är Dianas kompisar. Diana kanske behöver vår hjälp. Diana! Marta! Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, guten Nacht. Jag förstår varför alla blir kära i mig. Jag är så snygg. Diana, sluta vara så högtfärdig och ta av dig kronan. Var kommer du? Diana, blir alla kära i dig? Få mig inte att skratta nu. Jag går bara ut på gatan och så kommer världens snyggaste kille upp till mig och frågar mig vad jag heter, vad mitt nummer är. Han bjuder med mig på dejt, ja, allt. Men jag väntar på den speciella, på prinsen. Gigi, få mig inte att skratta. Det finns ingen prins. Det finns ingen prins för er. Men min finns. Han finns någonstans. Han blev född någonstans. Han väntar på mig. Vet ni tjejer, jag är så besviken på prinsen. Först springer han efter mig. Och sen i matsalen. Julie, Julie, ge mig din mat. Jag är så trött. Julie, du är en så fin prins. Ja, du får hålla dig långt borta från de prinsarna. Marta, vad flinar du åt? Marta, varför ler du? Förstår ni inte? Hon är förälskad. Verkligen, Marta, berätta. Inga hemlisar mellan oss. Det får ni se snart. Jag sa ju det. Dima, vart är du? Sluta, ingenting ändras. Grabbar, jag kommer. Dima, vad håller du på med? Kom igen, vi börjar nu. Hörrni, jag har bestämt mig. Jag går till TG och berättar. Åh nej. Kev, kom igen. Dima, kom igen. Du är snygg och hon säger ja. Okej, vi går igenom det en gång till. Det här måste verkligen funka. Hej tjejer. Hej killen. Hej hej. Tjejer, ni borde inte sagt att jag inte är fin, för jag vet att jag är fin. Alla blir kära i mig. Hörrni, vart är Dima? Diana, han är Julia, akta. Han är hos 10G, Diana. Va? 10G, varför? Killar, svara då. Varför är Dima hos 10G? Åh nej, är det här vad jag tror? Diana, jag tror du har rätt. Jag är chockad. Tjejer, jag tänker samma som er. Dima har gått till Marta för att berätta att hon är kär. Vi kommer att ha drama på skolan. Auf Wiedersehen. Jag är så trött på Dima. Idag älskar han Diana, imorgon Marta. Sprid inte rykten, Julia. Han har gjort ett val. Dima, det här går bra. Vad behöver Diana till egentligen? Hon är alltid på sin telefon, sover hela dagarna. Men Marta däremot... Och här kommer grabben. Åh, oh, wow. Dima, vad händer med Diana? Ge mig din hand, Marta. Nu är vi ett par, Marta. Alla kan vara avundsjuka, Diana också. Ja. Wow. Diana. Diana, ge mig din hand. Nej. Nu är vi ett par. Art, sätt dig och klipp ditt hår. En till. Diana ska ju dejta mig. I dina drömmar. Vänta, Marta. Här har den jord. Dima, kom igen. Diana älskar det här. Jag hatar det. Jag gillar bullar. Jag har inte det, Marta. Vänta. Dima, vad är det här? Här är en korvmacka. Diana gjorde den. Åh, Diana gjorde en macka till Dima. Dima, jag dödar dig. Åh, sanningen. Gillar du den? Jag älskar bröd med korv.
Jag slår vad om att de slutar dejta imorgon. Jag slår vad om 20 kronor. Jag satsar 50 kronor på att de gör slut ikväll. Märta, är vi tillsammans nu? Ja, Dima, det är vi. Märta, imorgon ska jag köpa en bulle till dig. 3 och 2 koppar varm choklad. Dima! Nu händer det. Diana, gå tillbaka till ditt klassrum. Dima, jag är så trött på dig. Du är en svikare. Och Märta, jag vet inte ens vad jag ska säga till dig. Lyssna, Diana. Dima och jag är ett par. Han gav mig till med sin macka. Ja, Diana. Märta är coolare än dig. Du är inte bra nog för mig. Är det förstått? Nu kan du gå och grina. På riktigt, Märta. Vi ses på rasten. Wow, vi ska slagsmål. På toaletten. Märta, jag väntar på dig på toaletten. Och så avslutar vi det här. Ja, låt det vara på toa. Jag stör mig inte på det. Diana, Märta kommer slå Diana lätt. Ja, det kommer hon inte ha problem med. Kom igen, du vet inte hur stark Diana är egentligen. Igår när jag var ute, Patrik, så kom det fram 2 grabbar som ville slåss. Och Märta tog dem med en hand. Vi ska ses på rasten. Märta ska visa Diana. Märta, kom igen. Diana, gör det inte. Tjejer, vi måste slåss för kärleken. Diana, Dima är inte värt det. Diana, det är ingen att slåss för. Patrik, låt mig gå. Kom igen. Diana, slåss inte med Märta. Har du sett hur stor hon är, eller? Patrik, vi får se. Låt mig gå. Diana, Dima förtjänar inte dig. Låt han vara med Märta. Aldrig i livet. Åh, nej. Har de... Nej, Diana gick precis in nu. Okej, Nia, är ni här för att se Diana förlora? Märta kommer visa vem som bestämmer. Det kan ni drömma om, Tige. Diana är jättearg. Märta har ingen chans. Vi får se. Alltså, du kom, Diana. Ja, jag är här, Märta. Kom igen. Diana, vänta. Va? Erkänn bara att du inte är tillräckligt bra för Dima. Och du då? Är du tillräckligt bra för han? Kom igen, han kommer svika dig direkt. Lyssna nu, du är en liten tjej. Du borde leta efter en kille på barnskolan. Märta, det där var dina sista ord. Ouch. Märta! Diana, sluta. Tror du Diana vinner? Hon kommer förlora. Bara tysta, lyssna. Nu ska du få. Märta, du ville det här. Jag är faktiskt inte elak mot de små. Är du inte? Märta, Dima är min. Åh gud, vad händer? Jag tycker synd om Diana. Diana kommer vinna. Kev, kom igen, de väger olika. Art, du kommer bli straffad nu, är det förstått? Ja, Anton, hela skolan springer efter mig. Diana och Märta slåss över mig. Varför frågar du vem jag ska välja? Jag väljer den som vinner. Diana, vi måste gå in. Jag är säker på att Märta har vunnit. Hörrni, vad som än händer måste vi komma in dit nu. Ja, vi är Dianas kompisar. Diana kanske behöver vår hjälp. Diana, Märta. Här har du Diana. Märta, vad har du gjort med Diana? Märta, får oss inte arga. Det var inte mitt fel. Det är inte hennes fel. Jag ville slå henne, men så halkade jag. Och vad hände? Vad hände? Ser du inte? Märta vann. Art, jag vann inte. Diana och jag är kompisar nu. Ja, Märta och jag är kompisar. Va? Och vi bryr oss inte om Dima. Låt han leta efter tjej som han. Vem vann? Vem vann? Dima, jag tror du förlorade. De behöver dig inte längre. Va? Märta, Märta. Dima, vi behöver dig inte längre. Hej då, Dima. Dima, förlåt oss. Vi lämnar dig, så låt oss gå. Vad menar ni? Ser du inte? Kev, ner med huvudet, ner med huvudet. Tolik, kolla på han. Är det samma som jag tänker på? Det är Aristo. Ja, Diana. Wow, Diana.
Jana, det är min fru och... Ja, Marta. Här är jag. Kom igen.